Sätt på ugnen på 175 grader. Och sen ska du sätta in 3 deciliter vetemjöl. Och 3 deciliter strösocker. Och 1 deciliter kakao. Och en halv tesked vaniljsocker. Och en halv tesked bakpulver. Och en tesked bikarbonat. Och en halv tesked salt. Och en halv deciliter mjölk. Och 3/4 deciliter rapsolja. Och 2 ägg i en bunke. Och sen ska du vispa tills det blir en jämn smet. Och sen ska du sätta ströbröd på formen. Och sen ska du skaka formen tills ströbröden kommer från kanterna av formen. Och sen ska du sätta smeten i formen. Och sen ska du sätta formen in i ugnen för 40 minuter. Och sen ska du ta ut formen från ugnen. Och sen ska du sätta tårtan på en tallrik. Och sen ska du sätta in 3 äggvitor och 2 deciliter strösocker i en bunke. Och sen ska du blanda socker och äggvitor. Och sen ska du värma i mikron tills sockren smälter. Och sen ska du ta ut bunken från mikron. Och sen ska du vispa med elvisp. Tills det blir vit och fluffig. Och sen ska du tillsätt 250 gram smör lite i taget. Och sen ska du vispa tills det blir helt kallt. Och sen ska du smält 200 gram choklad i mikron tills den smälter. Och sen ska du ta ut chokladen ur mikron när den smälter. Och sen ska du häll chokladen i smeten och blanda när du häller. Och sen ska du skär tårtan i 3 lager. Och sen ska du ta hälften av chokladkrämen och sätt i tårtan. Och sen ska du ta nästa lager och lägg uppe på. Och sen ska du sätta hallonsylt i tårtan. Och sen ska du sätta nästa lager på toppen av hallonsylten. Och sen ska du sätt chokladkräm på hela tårtan. Och sen ska du sätt en jordgubbe i mitten. Och sätt jordgubbar på kanten av tårtan. Och sen sätt blåbär i mitten mellan jordgubbarna och jordgubben i mitten. Och sätt mellan blåbärarna. Och nu är tårtan klar, så hej då!